Brookhaven hörni, det är ju mer populärt än det här men Jag tänkte egentligen bara spela här idag för att liksom, alltså visa er hur mycket grymmare det här är än Brookhaven. För att om man exempelvis, om ta tar staden här hörni, det här är, det är inte egentligen något märkvärdigt egentligen med det här utan den här är väl typ ungefär lika stor som Brukecaven är skulle jag väl tippa och sånt fast det finns mer saker här, Topia School, Topia Bank, Topia Plaza, Police Café, Något no, där borta, det kanske också är caféet. Här, Mall, finns saker där borta, här borta, överallt hörni Men hörni, om man går här på map, det är här som saken händer Här har vi City of Topia och det finns en strand till och med och det här visste inte ens jag om Alltså det här spelet så coolt hörni, men det finns i alla fall en Misty Forest det finns Mount Crescent, det finns Dream Islands, men sen så kan man även skaffa liksom många så här, hus och sånt hörni. Och det finns även lite mer såna saker, här finns det en jättestor lyxbåt som man kan vara på och sånt där. Och det finns även mer landskap än liksom, en, en bara liksom Island, i Forest, Mount, Crescent och, och sånt. Utan alltså, här finns det typ ett sagoland man kan vara på. Och här har någon undervattenssak, ja jag vet inte, det finns så mycket ni men först och främst så tänker jag att vi ska skaffa ett hus. Ja men okej okay, så vi tar det här i alla fall och provar. Ja, men jag vill ha här, sådär. What? Vad har han för någonting? Jag trodde vi... Ja men det här är ändå bra. Ja men väl, lite grannar och sånt. Där borta har vi liksom så här main Island-ön typ. Ja, då kan man gå in här antar jag. Ja, men det är bara att gå då är man öppna och så stängs av sig själv det är bra. Jo, och sen så kan man ju öppna upp liksom allting, man kan ta påsen här dessutom, det visste inte ens jag Man kan alltså laga mat här och det kan vi inte göra i Brewcaven hörni Det är därför det här är mycket bättre Se här hörni, man kan laga hur mycket som helst och sen så kan man laga efterrätter också så jag tänkte, jag tänkte typ att vi ska förbereda någon måltid här Vi tar och förbereder chicken nuggets tänker jag för att det, ja, chicken nuggets. Så lagar vi mat här, sådär, nice. Då tar vi och kan vi placera, ja vi kan placera ut det då ska vi se ifall att vi kan, vi kan ta upp lite saker men jag vill, jag vill ju ta göra någon, oh en cola kan vi ta upp Den står vi ut där Vänta här, make, oh, ja hörni här ser ni, ser ni hur färgglada de är sakerna här? Det här är så nice Okej okay, så vad ska vi göra hörni? Jag vet, glass kan vi göra, um, ja men eller ska vi? Är vi gör en sån här yellow cake typ Det blir bra, jag har inte ätit så mycket yellow cake faktiskt så, just därför vi gör det och här har vi då, ni, det är en det ser det ut som. Det med ett körsbär på. Jag tar och stoppa den där och... Ah, Nu kan vi gå in här då. Och så äter man på F så där Mmm, riktigt gott. Vi åt upp den på ett slufs liksom. Ja, ah, vi hugger hål i den och nu och dricker på det här sättet. Ja. Och så tar vi nu och provsmakar det här ni, ifall att det här är gott. Det ser riktigt gott ut i alla fall. Och så ska vi ta och kolla övervåningen och den ser ut så här. Det här är väl typ egentligen ett klassiskt sånt här beach house. Nu vet jag har inte så bra koll liksom på beach house och sånt men det ser, det ser riktigt mysigt ut, här kan vi sen ta bad och sånt. Okej okay, men nu får vi hoppas att vi inte bryter benen och... Ouch! Okej, okay. <laughs> det hade kanske varit smart att hoppa ner i vattnet. Wow det vad passar inte bättre än att åka en stor bilhära genom ön? Och kolla hur allting ser ut, här har vi ju något... Topia Nursery? Jaså yes, det finns här också? Jösse, yes, yes, är so. oh, airporten och det är det man reser till olika ställen med tror jag. Här har vi post office. Vad är det här för någonting? Det är säkert någon Robux-sak. Välj din destination. Oh, vänta, kan vi, kan vi åka till ställen här? Vänta, Dolphin Bay? Hallå, vi... <laughs> What? Okej, okay, vad händer nu? Nej, men jag vill inte egentligen åka iväg så. Nej, vart är vi? Vi är på väg till Dolphin Bay, vart det ena är. Ja, ah, hörni, nu kanske ni förstår varför det här spelet är mycket bättre än Brookhaven Brookhaven är också bra hörni, jag säger inte att det är dåligt men jag säger att det här är bättre. Enligt mig i alla fall då. Eh, Okej, okay, nu är vi här. Här har vi till Dream Island och jag tror att det är där vi kommer ifrån. What? Okej, okay, riktigt fint. Jag vill säga en delfin dock, det heter ju Dolphin Bay och... Oh! Vad är det? Ah, ni, kylpade, ni Vänta, bits du? Jag hopp... Swim together? Okej okay, hörni, det här visste inte jag ens om. Jag tror att det är en ny uppdatering sedan sist jag spelade eh, Men, wow, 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 wow eh, Okej okay, nu, den, den där håller på att kidnappa mig någonstans så jag vill inte följa med där Vi drar ner hit, jag vet inte, det kanske finns delfiner längre ner här eh, Då kan vi se, då simmar vi upp här Jag tror inte det finns några delfiner här alls oh, Jo, hörni, här har vi delfiner! Här har vi delfiner Kom hit, kom hit! Okej okay, det här är så coolt. Och här har vi koraller också. Det var ju de här som jag ville, ville se. Okej okay, nu så det här var en lång, lång, lång flygtur här. Från, ja nu är vi på flygplatsen här helt enkelt. Vi har en resväska och jag har köpt ett hus nu ni. Oj, nu. Alltså min resväska här, den håller på att, ja, jag vet inte, Den är lite skum. Jag har iallafall köpt ett hus här under och jag har förberett lite pick och pack liksom, här har jag några skridskor och sånt som vi kanske inte borde ha här, Så vi tar bort dem nu. Men, mitt hus, jag vart... vart kan det vara? Jag köpte huset men jag vet inte vart det var riktigt, så vi kan ta så här. Jag Ta fram en skot i det här från ingenstans. Du, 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 du. Okej, det verkar ganska tomt nu så jag tror inte... Är det här vårt hus kanske? Jag vet inte. Då ska vi se, är det här... Oh! Ja men hörni, här har vi vårt hus, let's go! Då ska vi se om vi kan hoppa av, hur... Hoppar vi av eller ska vi åka in med den här? Oj, vänta. Jaha okej, Så, sådär. Ja, riktigt coolt här inne i alla fall. Jag vi borde väl typ kunna laga i princip samma saker. Nu hackar vi med mitt i Vi kan tvätta händerna! Det är ju alltid bra att göra hörni när man har varit på flyg och sånt eller ute och handlat. Det finns julrecept här hörni! What? Okej, och halloween också. Nej. Det börjar ju bli halloween nu. snart så vi kanske borde göra något sånt. Men vad du hörni, alltså det är ju typ Någon jullandskap vi är i så vi gör väl kanske någon juldessert liksom. Eh, då ska vi se, här har vi den. Oh det är en stor, det är en stor kaka liksom. Eller typ tårta kanske. Alltså det här huset, det är ju mycket bättre och mycket bättre landskap. Oh, vänta. det här är ju en skridskobana tror jag. Och vi skiskor. Det måste vi göra och oh, varför, är det, varför är det såna tapeter här? Det är ju spinnästapeter. Det vad tusen liksom. Okej, okay, här har vi en säng. Den här, här hörni. Så är inte det här ni, den så sängen som ni någonsin sett liksom. Oh, och blanket också. Alltså det här täcket är ju hur tjockt som helst. Och det här är så mycket som ett till sovrum det är typ ett gästsovrum yes som är gigantiskt. Sådär och ja men alltså vi tar bara liksom den här vägen ut. Sådär. Så tar vi fram våra skisskort. Wow alltså det här hörni, det är ju så coolt. Det här kan man inte göra i Brocaven hörni. Nej, nej. En present. What? Vänta, kan vi ta? Åh oh, vi kan ta den! Okej, okay, vad får vi för någonting? Vänta vi fick en bil, what? Ah okej, okay, det är en leksaksbil, ja. Du, du får vara där. Hotell? Det finns ett hotell här hörni. Alltså vi bor ju redan i världens finaste hus men jag vill liksom... Jag ska säga Okej, okay, vi hoppar upp här nu. Och så åker vi... Vänta, åker vi rätt nu hörni? Alltså det här är så högt hörni. Tänk så pajar liften här liksom och så faller vi ner till vår död. Uh, Okej, okay, då, då ska vi se. Det verkar inte vara något hotell där alls, det verkar.. eller? Har det inte den in bara? Jo men där har vi ett hotell hörni! What? Okej okay, men då måste vi ju göra så här. Vi, vi behöver hoppa av här. Oh! <laughs> Okej, okay, tur att det är snö i alla fall. Okej, okay, vi gick in genom balkongen här på den mest livsfarliga vägen som helst men uh, nu verkar vi vara inne i hotellet, jag vet inte Ja, ah, man behövde ta en lift till hotellet men vi kunde ju ta oss upp här så det spelar ingen roll. Eh, här, check in står det. Då klickar vi här och vi, vad ska vi ta för rum? Eh, då ska jag se, vi checkar in på 101. Jag tror att det är närmast och sånt. Då tar vi... Sådär. Här har vi vårt rum. Det är perfekt under, då kan vi stoppa en, våra Vänta, vi gör... Du ska vara... Varför? Okej, okay, du får vara sådär. Och så har vi en TV här, vänta vi har... Vänta, vad kan vi göra med telefonen? Vi kan... Vi kan ringa efter snacks, nu, Vi ringer efter en pepparkaka. Åh oh, yes, det är ju en sån här hel vagn här. Då, då tar vi pepparkakan här och och så tar vi och äter den. Nom, nom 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 Vänta, inte, inte stoppa den på golvet. Vi tar och äter den. Mm. Pool har vi där. Alltså, wow, nice. Alltså det här hotellet, det är lyxigt och vi är helt själva här också. Sauna room, nice! Och här inne har vi väl det ökända spaet. Ja, yes, det har vi. Vi ska gå... Vad ska vi gå först? Vi kanske kan gå till bastun först, eller vad brukar man göra först? Jag vet inte. Jag brukar inte riktigt vara på spa och sånt så mycket. <laughs> I princip aldrig. Där finns en sån. Jag ska se, är de olika liksom? Vi tar... Oj, vänta, vi kanske inte börjar öppna upp alla, men vi tar vi tar på oss det här. Då. så Det här spelet är så mysigt tycker jag och wow, okej okay, den här bastun är lite för stor. Jag hade egentligen hoppats på att den skulle vara jätteliten så här och, och mysig men vi, det här blir bra. Nu är det inte smart att stå på, på stenar nu men det här får väl bli bra. Eh, vi har en termometer här, och, vänta, ökar den när man kastar? Den ökar när man kastar vatten. Eh, här har vi en spegel, alltså garderoberna här, de är lite väl stora va. Vi kan, vi kan hoppa in här och och stänga. Nu jag hoppas jag typ att vi kan ta oss ut här också. Uh, du vet jag inte riktigt vad, om vi kan hoppa ut. Okej, okay, nu kan vi hoppa ut. Uh, vet du, fick vi någon tän eller någonting? Ja men sådär under det där var för allt för dagens video. Glöm inte bort att gilla videon, kommentera, prenumerera och allt sånt där. men det så säger jag hejdå!